C'est là. Hon verkar väldigt snabb på stjärten. Ja, men det ska vara. Jag är van vid det. Eller jag har vant mig vid det. Jävlar, du flyger fort. Om det skapar lite, tog in den där va? Nu flyger hårt. Oh, nice! Den här? Ja. Varje gång jag har sett dig flyga den här så har han varit spattig som fan på stjärten och ryckt och haft. Ja, ja, men nu har ju ett servo som har med och resten helikopter. Ja. Men han får den att spatta nu då, tror jag. Så det är så här. Hola. Ja, när man flyger sidled då ska det vara bra grejer för att den ska hålla. Så. Det är det att provocera. Jag kan inte få den att börja tärna på den här. Ja, den är liten. Nej, den blir riktigt bra. Vad var det här för ljud då?